Hjärtligt välkomna ska ni vara till Åhus Beach Studio. Det är dag 2 på handbollsfestivalen och vi svettas ymnigt allihopa av olika skäl. Ni är ute på stranden och kör. Jag har på mig för mycket kläder och Walter Krins, ja det är väl bara själva egot som han värms utav. Jag hoppas att ni alla mår bra. Välkomna till den här lilla sändningen. Så vi ska försöka hålla under 45 minuter för då är det fight nämligen och då känner du dig stressad. Så vi kommer väl att dra det så länge vi bara kan med frågor på publiken. Och har ni någonting ni vill fråga de här tre matadorerna så kör. Vi har Sus Eriksson från IFK Tumpa som är här med sitt parahandbollsgäng Handboll för alla. Välkommen. Vi har Christer Mortensson från Alingsås och sen har vi Walter Krins, heter han. Jag skojar med dig Walter. Från Berlin som är uppfostrad, uppväxt här på Åhus Beach. Vi kan ju bara hälsa dig välkommen Walter med den enkla frågan, hur mår du egentligen? För det är väl ändå en relevant fråga. Jo men jag mår bra. Skönt att vara hemma. Jag har lite semester kvar. Åker tillbaka till Berlin på söndag igen. Så det är full rulle igen med försäsong allt som det innebär. Men du kommer ju också från en skada. Vad är status på dig? Att det går bra. Går framåt. Har väl en 4,5 månad kvar på rehaben att göra. Men sakta men säkert framåt i alla fall. Så det är skönt. Har du missat Åhus Beach någon gång? Ja. Vad har du för skäl då? Förklara dig. Ja, det är väl i så fall att jag hade försäsong med klubben. Jag missade tyvärr ett år på grund av att jag är skadad. Annars hade vi ett lag förra året med vänner som ja, men det gick rätt bra. Det var roligt att vara här och spela lite, men tyvärr inte detta år. Han är ju också ett lovande coachämne, men vi kommer till det lite senare. Sus och Christer, vi ska prata mycket idag. Handboll för alla, som ju är... Och nu menar jag verkligen vad jag säger. När jag kommer hit till Åhus Beach och vi jobbar här 10 dagar i sträck. Vi jobbar från 10 på morgonen till midnatt, långt efter det. Den största, absolut bästa upplevelsen som jag har på hela veckan, år efter år efter år, det är handboll för alla. Att komma hit och få se glädjen, att få vara del av det här, men också att se så många andra människor som kanske upptäcker det här för första gången. Sus, vad känner du när du kommer till Åhus Beach, år efter år? Ja, alltså Åhus Beach, vi började ju för ett antal år sedan här med samarbete med Mats. Så att jag ser att alla spelarna utvecklas, för det är otroligt viktigt att få det här, att de blir tvungna att ta egna beslut i spelet så att säga, och då är det årsbyt, man är bara tre på plan och man kan göra saker, så det händer så otroligt mycket och planen är kortare och mindre. Men vad känner du som människa när du kommer hit, när du släpper ner axlarna och du ser solen och stranden och glassen och Mercedes? Jo men alltså jag älskar ju framförallt Åhus brygga och jag älskar det trädet som är vid Åhus brygga, det är en ikon. Ja men lugn, men återhämtning skulle jag bara med ett enda ord och säga. Skönt, och så älskar man ju handboll. Så man får göra båda sakerna, återhämta sig och få titta på handboll och coacher. Men det är som ni alla vet så finns det två sorters människor i den här världen. Och den ena är de som faktiskt badar från den här bryggan, för det är trots aldrig över 12 grader i vattnet. Du gjorde det? Ja, jag badat i morse. Okej, och några till här i publiken som badar alltså, herregud, man får ju kramp bara att trampa ner tårna i det där vattnet. Ja, halva Tumbalaget har att bada. Ni är modiga. Okej, men Christer, du är inte en sån som stoppar fötterna i om det inte är över 25 grader, eller? Ja, men jag kan nog bada både i december och januari, men det krävs en del i så fall. Ja, men, resa till Kanarieöarna kanske? Ja, jag har inte hunnit att bada här än, men det förhoppningsvis blir det. Christer, vad känner du som människa spontant? Glöm bort själva handbollen. Vad känner du när du kommer hit? För du är också här nästan varje år i egenskap av klubbledare, tränare, ledare, förälder. Ja, men vi var ju här med hela familjen och barnen, de är lite för gamla för att spela nu nästan, men det har ju blivit en återkommande, det blir ju viktigt att komma hit på något sätt och även om barnen har lagt av nu så jag har ju förmånen att vara med och coacha de här handboll för alla då, vårat gäng, så att Åhus är, 2006 gjorde jag mitt första tror jag, då hade jag med äldsta dottern och bästa kompisen och hans äldste son och så coachade vi flickor
88-89. Jag åkte ut i kvartsfinal mot Staffan Olssons Tumba. Ja. Va? Där, ja, det är faktiskt fortfarande ont blod här. Ja, det är faktiskt sant också. Och sen dess har man varit här åtminstone 20 gånger då. Det var lite synd att vara pandemi, för då saknar man det. Nej, jag, det här är liksom härligt på något sätt att vara här. Ja, men så är det. Och när vi kommer till IFK Tumba Alingsås som ni företräder, det finns massor att prata om där. Men vi kan väl börja med det som många som kommer till beachen idag upptäcker för första gången, nämligen handboll för alla. Ska vi bara förklara ett A, vad är handboll för alla? Sus, börjar du? Eller vill du börja, Christer? Kör, Christer då. Ja. Ja. Nej, men det för oss är ju handboll för alla, i vår förening så är det ju viktigt att vi är öppna för alla. Och en grupp som då för, kan det vara, 10 år sedan eller någonting, inte ja, det var ju välkomna, men det fanns inte någon parahandboll överhuvudtaget i vår förening. Och då kände vi att ska vi gå under den här parollen handboll är en fest och vi är alla bjudna, ja då får vi ju bjuda alla. Och då blev det någonstans, det började ett samarbete med ett gäng från Långared utanför Alingsås, ett fotbollslag. Och sen efter det så har vi fått lika många till då, och det är fortfarande ungdomar som letar upp på vår verksamhet, så att ja, de har inte samma möjlighet till rörelse och aktiviteter i olika föreningar som icke-funktionshindrade har. Så att för oss är det superviktigt i klubben, men för de här ungdomarna är det ju galet viktigt. Och vad har hänt i Alingsås under de 10 åren drygt då? När det kommer till den här biten? Ja, men det har hänt otroligt mycket. Vi brukar prata om det ibland och alltså, det är ju nästan inga som lägger av. Det bara kommer nya liksom. Nej, men det är skithäftigt och man ser en utveckling som är enorm alltså. Där vi får hjälpa ungdomar det första och hitta rätt i handbollen och alltihopa. Och 2 år senare så löser de sig själva och växer ju med det och lyfter liksom och blir... Det känns otroligt bra. Jag tränar dem en gång i veckan och vi får se om vi kan gå upp till 2 gånger i veckan. Men det är liksom en energiboost för mig varje onsdag när jag tränar dem. Hur trött jag än är innan träningen så är det, jag får energi. De är helt fantastiska. Känner du igen dig i det, Susa, att man får energi? Absolut, det är ett givande och tagande, även fast jobbet också är tungt, måste man säga, som ledare. För det finns ju många andra aspekter än ett normlag, om man ska säga så. Men ja, alltså handboll för alla är ju mig egentligen... sen jag fick min son med Downs syndrom är ju så att hela familjen var ju, både farföräldrar och min förälder var ju handboll. Det genomsyrade handboll och vad skulle vi göra liksom. Och vi tyckte ju liksom att han ska ju också vara en del i den här handbollsfamiljen liksom, som finns. Bara jag tog kontakt med Svenska handbollsförbundet. Så 2011 så gjorde vi första projektet med projektnamnet Handboll för alla. Ja. För det var där vi liksom startade och då är vi ju sen här nere på Åhus Beach då 2012. Som vi fortsatte. Och det var ju en del för att få en gemenskap, för att kunna ta en del. Och jag tycker jag vill kalla handbollen, alltså verktyget handboll, till att också få en plats i civilsamhället. Att få en del av att vara en del av någonting och få tillhöra någonting som alla andra. Och de undersökningar vi har gjort och nätverk som jag varit på, så är det ju så att familjer då som även har barn med funktionsnedsättning som är i handbollsfamiljen och sen plus de som kommer till, ser ju också att alla får plats. Alla mina 3 barn får spela handboll eller får tillhöra någonting. Jag hade faktiskt precis det du pratade om. Så hade vi en, kan vara 3 år sedan nu, en kille som började i vårat gäng. Och när vi rundade av den säsongen han hade varit med där, så kom hans pappa fram till mig och sa några välvalda ord. Eller några ord som kom direkt från hjärtat. Och de har etsat sig fast hos mig. Du vet, Christer, helt plötsligt så har... Ja, han då, jag säger inte namnet. Helt plötsligt så har han ett sammanhang som han ska åka till varje vecka. Och han har ju lyft enormt alltså, för de har inte hittat någonting. Försökt men inte hittat, men här har han hittat rätt. Och nu har han varit med i 3 år tror jag. Han missat ett träning. Det är häftigt att höra och inspirerande. Och det kanske inte, det finns så många i samhället som kanske inte är inkluderade. Det kan räcka med vissa folkgrupper. Det kan räcka med äldre personer. Det är många som ibland blir... inte bortgömda från samhället, men som de inte inkluderade i alla fall. Och då är väl idrotten en av de bästa inkörsporterna man kan ha. Walter, vet jag, har en stark relation till just handboll för alla. För om vi backar några bandet när du dansar omkring på din, som den kantrotta du är i IFK Kristianstad. Och
så kom du in i den här världen och det var kanske en dörr som öppnades framför dig på något sätt. Hur kom du in och fick insikt i den här världen och kontakt med människorna i den? Ja, alltså det är väl framförallt Julia som sitter där borta i IFK som kom fram efter matcherna. Och det var ju verkligen så varje gång, även fast man var sämst på plan eller man var bäst på plan, så var det alltid glädje man fick. Och det är skönt att få den, utan det handlar inte om man är bra eller dålig, utan det handlar om att man gillar personen. Och det var väldigt skönt. Och efter det så har vi haft en bra relation och hon har gett mig presenter på min födelsedag och jag har kommit på hennes födelsedagsfirande också. Och sen tycker jag det är fantastiskt roligt att vara med på de här matcherna som var förra året här med Centerporten. Jag tycker det är helt underbart och det är verkligen så att alla får vara med och man, som ni sagt, man känner sig delaktig och det är bara en glädje man får hela tiden. Det är aldrig några bekymmer känns som. Utan det, eller det är det jag ser i alla fall. Det är bara glädje och det är ju fantastiskt, fantastiskt. Härligt att se. Tänk på det, en av de bästa känslorna som jag har från mitt idrottsliv, även om det är, jag var sämst på plan alltid, så var det ju oavsett vilken sport man hade, när man drog på sig en matchtröja för en förening med ett klubbmärke på, så kände man en stolthet och en gemenskaphet och helt plötsligt fick man människor som man umgick med på ett väldigt intimt nära sätt. Och nu kan man göra det på läktaren och det kommer som Julie här som sitter med sin IFK Kristianstad-tröja understödd av mamma Mia de Silva som kanske kommer upp på scenen här, vi får väl se. Kan du känna igen den här samhörigheten som jag pratar om? Att man oavsett var man kommer ifrån och vad man bidrar med så är man del av samma förening? Absolut. Det tycker jag ändå att nu har inte gjort det så mycket i Berlin. Men i Kristianstad var det väldigt mycket så att man skulle komma ner och man skulle visa sig och man skulle vara med dem. Och visa att man fanns och det tycker jag är väl ett bra steg att ta och att fortsätta med det. Och ja, så jag är ju som sagt tycker det är jätteroligt varje gång vi spelar på den här centerkorten med alla på klockan 17 liksom. Och man är mycket publik och de får känna den känslan med som alla andra också får göra. Och det blir ju lite att alla blir inkluderade liksom. Så det tycker jag är väldigt härligt. Där har ju vi, jag kan ju bara fylla på det du säger, i Tumba har vi ju då liksom gått ut med att vi har tre representationslag. Vi har ett dam, vi har ett herrlag och ett paralag. Och alla när de tränar så är det, vi möts ju alla lagen emellan i vårat lilla hjärta där vi har två hallar tillsammans. Så de hejar ju på varandra, de är ju en del, de är ju en person i Tumba handboll som alla andra, som vem som helst. Och just den här glädjen att de vet, de hälsar, tjejlagarna, killagarna hälsar på varandra och de liksom känner och vi hoppas, nu spelar ju tyvärr inte våra tjejer och killar just idag, men de kommer ju ikväll och det vet vi ju redan, så att imorgon blir det lite mer på läktaren för våran del. Och det hoppas jag, annars jäklar, så det var de andra som säger inte. Men, och det är ju det som är så härligt, för det är ju det som jag känner med min egen son, att det är inte killen med DS som går där ute, utan det är Jesper. Det är liksom det som är grejen. Nej, men jag tycker det blir liksom en familj över det hela. Och det är väl det som handbollen också står lite för. Det känns som att det är väldigt tryggt plats och väldigt familjärt för alla. Så det tycker jag är jättebra. Och att de får göra det på sina egna villkor tycker jag är jätteviktigt. Att en del, vi har ju många som bara sitter på träningen ett antal år innan man kliver in på träningen. En del är inte med på matcher, en del kör bara fysträningen och en del är i kafeterian. Någon vill gärna ta entrén och sen så är det liksom, man skapar sitt eget liksom, men man blir en del i föreningen. Och en del vill satsa lite mer högre upp mot eliten då, som vi hoppas ska utvecklas också i svensk handboll. Häftigt, det är väl som du säger Chris, inte bara handboll utan det är väl det kanske idrotten står för i stort. I de bästa av världar. Det finns dock, ska vi säga det, dock och dock. Det finns ju olika sorters beach handboll. Vi har här i Åhus, kan vi vara tydliga med att säga att vi har så att säga vanliga regler. Man får inte studsa, man kan studsa, att man får rulla bollen. Ta tre steg, passa, skjut, spring hem. Byt ut Walter Krintz, jobba hårdare, skjut hårdare. Vanlig handboll. Sen finns det internationella regler också. Det håller på att bli en OV-sport snart också. Där man har en högre, svårare nivå. Kan man väl sammanfatta det som. Där man får två mål om man gör snurrar i luften. Två poäng om man gör en japan. Och så vidare.
lite mer komplicerat också, och Svenska handbollsförbundet satsar ju nu till exempel på sitt eget landslag där och på att utveckla den sporten, och vi har fått flera föreningar som jobbar med just den sporten. På Åhus Beach kommer vi inte ändra de reglerna någonsin, men om jag frågar dig Christer, vi kan börja med det, vad känner du för när det kommer till regler och så vidare, när det kommer de här två sorters handboll? Nej, men jag kan ju bara prata för egen del och vår förening och de lagen som kommer från Alingsås, så att beachhandboll är ju Åhus-reglerna för oss. Vi har ju varit innan pandemin mellan 40 och 50 lag varje år, nu är vi knappt 30. Inte riktigt fått tillbaka det efter pandemin, men för oss är det ju Åhus-reglerna, det är ju därför det kommer så många lag hit också. Jag har svårt att se att allting ska bara vända på en dag. Jag vet inte vad det pratas om, men för oss är det de här reglerna som finns här. Sen är det klart att om man vill ha internationella regler, ja, men då kan man få välja det då. Men det skulle nog inte välja, inte idag i alla fall, det kan jag säga. Vad säger du, Sus? Hur skulle internationella regler påverka IK Tumbas parahandboll? Alltså, det är en svår fråga tycker jag, för dels är det ju formen beachhandboll är en form med ett antal spelregler, och den får ju liksom det regelverket tävlingskommittén bestämmer hur den ska se ut. Sen är ju frågan om att man vill ju gärna ha flera former för att kunna göra det som passar målgrupperna bäst. Och i dagsläget så är det ju så att man befinner sig då i en person med intellektuell funktionsnedsättning, så blir det ju gärna svårare när det kommer till en större teknik som behövs tränas mer på. Och då är det ju lättare med de regler som är idag, som vi har, de internationella som finns. Ja, då skulle jag nog säga att det är ännu tydligare när det gäller våra handboll för alla och parahandbollen. Då är jag ännu tydligare. Mm. Nu håller vi på att bygga upp någonting och har byggt upp någonting under ett antal år, och det är fler lag som kommer och det kan komma ännu fler. Men att addera till det lite krångligare reglerna då, det skulle nog vara väldigt tufft, och det ser jag inte. Vad skulle det få för effekter då? För jag är ju rädd att folk kanske ska inte spela handboll överhuvudtaget om det är för svårt. Nej, men då tror jag att då exkluderar vi, skulle jag säga, för att alla kommer inte fixa det. Inte hos våra spelare, det kommer bli för krångligt, det ramlar in en där och kommer in ifrån det och så ska någon snurra, och alla kan inte göra en japanare, alla kan inte göra en helikopter och gud vet allt vad det heter, så att det vet jag inte om jag, nej, det är jättebra det vi gör nu här idag. Nej, men det är ju så här, för den här målgruppen så behöver vi vara så otroligt tydliga och konkreta, och ju mer det blir abstrakt, då blir det ju svårt. Och det är ju abstrakt så fort vi ska lägga till den faktorn. Och det handlar ju även om barnhandboll, och vi ska ta den biten också, så är det ju samma. Det beror ju på vilken utvecklingsnivå vi befinner oss på. Och jobbar vi då efter, vi kan ju vara 30 i ett paralag med befinna mig på en utvecklingsnivå för en 12-13-åring, och då behöver vi ju titta på det. Vad är det vi behöver göra i den frågan när vi pratar just träning och sånt? Och den frågan kanske man måste ställa sig, hur utvecklar vi beachhandbollsspelare i svensk handboll? Är det här sättet vi gör det på, eller hur använder vi spelarutbildningen i svensk handboll? Och där måste ju expertisen tala, det kan ju inte vi göra här, vi sitter ju bara och har två lag liksom. Och vi kan tycka, ja, det kan vi göra. Men det är ju där också att titta på hur tränar vi barn idag, och det måste vi ju också då lägga till parahandbollen och jobba med samma sätt, men också anpassa efter personer med intellektuell funktionsnedsättning. Och då är det konkreta och tydlighet otroligt viktigt. Ja, det kan jag bara skriva under, så är det ju såklart. Jag fastnar för vad du sa, Christer, att man i princip exkluderar istället för att inkludera, man tar det steget, och man kan ta det steget ännu längre till motion och till äldre som vi har här på Åhus Beach, och som kanske finns också i andra föreningar. Handboll ska vara på den här nivån, lite enklare för dem. Hade vi gjort de internationella klasserna där, tror jag vi hade tappat hundratals lag på beachen varje år. Ja, det är jag övertygad om, men man kan ju få ha valet. Det kan ju finnas ett val att, ja, men vi vill nog köra en sån klass. Vi har ju ett par landslagsspelare i yngre åldrar, en tjej som spelade VM eller EM nu i Grekland eller var de var någonstans, och det är klart, hon tycker ju det här är lite annorlunda då, de här reglerna, fast att de har spelat här i många år då. Så det är klart att hon som då
satsar på landslag och grejer, då blir ju det hennes grej. Men man kan väl få ha valet, och det kan finnas, precis som det gör nu, någon eller olika ett par spelformer. Ja, olika spelformer. Men lika väl som vi har handboll och, ja, och absolut fitness. Absolut inte ta bort den traditionella Åhus beachhandbollen. Då skulle jag gråta. Ja, ja, då skulle jag storlipa. Och vi kommer ju faktiskt att ha den internationella handbollen här också på Åhus Beach. Det kommer ni kunna se när ni följer oss i våra sociala kanaler och sånt, som bland annat Valter Krins gör. Han har ju 20 000 följare på Instagram eller sånt där. Som, hur viktigt är det att vårda det varumärket? För det, om vi byter ämne bara totalt och pratar om Valter Krins Instagram. Från världsfreden här till Valter Krins Instagram. Hur viktigt är det att vårda sitt privata varumärke? Speciellt om man kanske är halt och lytt som du är just nu. Jo, men det är väl nog rätt så viktigt. Och sen samtidigt så är väl inte jag den som kanske tänker så långt ibland när man lägger ut grejer på Instagram och så här. Men jag lägger ut det jag liksom känner för, och är det någon som slutar följa mig för det så får man väl göra det. Det är inte hela världen, tänker jag. Jag bara sitter och väntar på att man ska ta en selfie på sig själv här i soffan också. Det jag brukar göra det faktiskt. Ja, yes sir. Ja, feel free. Ofta, ofta. Feel free. Ja du, nu vi har ju bara höll på i 22 minuter, Christer. Du kommer hitta till din bana hur enkelt som helst. Vi kan återvända bara till era klubbar då också, Alingsås och IFK Tumba. Just IFK Tumba har ju så att säga gått under radarn ganska länge nu. Hur stor har klubben blivit? Nu när det är två lag och så här. Jag menar du två lag? Ja, men hur stor är klubben IFK Tumba för de som inte känner till det? Åh gud, nu sätter du dit mig här. Det var inte meningen. Nej, men jag tror att vi är 450 ungefär, runt där 500, 455. Om jag bara så. Vi behöver ju bygga på. Vi hade lite tufft i pandemin och har haft lite. Vi har några årgångar som också har försvunnit och så. Så vi behöver verkligen jobba, och det har vi gjort nu. Vi har gått ihop med FCS och Handbollös och kommer att göra en satsning på Tumba 2.0. Så det hoppas jag verkligen att... Men har ni fortfarande till gamla Botkyrkehallen? Ja, ja, absolut. Hjärtat är ju Botkyrkehallen. Tumba idrottshus blir jag rätta där. Ja. Liksom, exakt. Ja. Ja, men självklart. Vårt hjärta är ju där, helt klart. Och vi råder ju över den. Och vi har precis nu lägger om nytt golv. Ni som inte har tyckt om det kommer. Så vi får nytt golv till hösten här som startar då med försäsong. Så det är jättekul. Och, ja, nej, vi hoppas på. Och det är lite gamla namn som kommer. Som är tränare också. Det är de vi lever på, gammal kultur. Vi har ju läst då mycket om handbollssituationen i Stockholm annars. Stor hallbrist där också. Flicklag som tränar i garage. Mm. Folk som inte får träningstider överhuvudtaget och så vidare. Mm. Hur kan du tillgodose de här atleternas behov? Alltså, vi gnäller ju mot kommunen för vi tycker ju att vi får för lite träningstider. Framförallt får vi ju också sena tider till våra ungdomslag, och det är ju det som är tufft. Men vi ska nog inte klaga så mycket mot storstadsklubbarna, det kan jag ju säga, i förhållande eftersom vi är förorten. Vi har nog mer fördelar än vad de har i just hallfrågan. Men det är klart, vi vill ju ha mer halvtider, och vi har ju nog haft samma halvtider nu i ett antal år, tyvärr. Vi har ju ökat men har fått samma halvtider i år, och det blir ju lite jobbigt. Ja, jag var nyss och gjorde ett reportage som ni kunde se snart om Ösmo. Som är här med tre lag det här året. Det är rekord, och vi har faktiskt aldrig haft så många lag i handboll för alla som vi har just i år, vilket är häftigt. Men de berättade det, de hade fått en sponsor då. De bodde på stadshotellet Kristianstad och levde som kungar. Hur bor ni? Hur är hela föreningen utanför sanden? Hela Tumbas förening har ju det här som en semester turnering där familjerna åker, liksom de familjer som vill åka hit med sina barn åker och spelar i det ledet. Så har det varit, och det har ju vi också gjort i Parren, så att det är ju ofta det som vi är här för. Men om jag säger vi närmsta, en del bor i husbilar och en del bor på Seaside och en del bor, det är lite olika var man är någonstans, och jag har ju familjen ner också, så det är ju då blir det. Ja. Och vi personalen bor i våningssängen här bakom baracken här. Och Alingsås som brukar komma hit ungefär med halva länet, hur bor ni? En gång var jag att det var liksom, man gick in på campingen där, så den där hörde var västgötska. Ja, jo, lite så är det. Vi klubben är utspridda överallt, lite som du beskrev också.
Vårt paragäng bor faktiskt hela gänget i ett stort hus. Ett hus som två personer hyr ut då, så att vi är inneboende kan man säga, hela det laget med ledare, plus att vi har en husvagn utanför då, inte så långt härifrån, så att vi bor ihop då. Jag bor inte där, jag bor hos en vän, men vi bor på samma ställe, annars är de utspridda. Det kan vara hus och det kan vara hotell och det kan vara camping och allt möjligt då. Annars har ju Walter Kring som sommarsuga, han försöker backa ut här, om ni läser på hans Instagram. Har du fått 1000 uthyrning här nu, eller är det fortfarande ledigt? Jo, men det finns några dagar ledigt. Det är alltid kompispris. Alltid kompis. Det är det? Ja. Walter Kring, han är proffs nu i Berlin, jag har fan inte råd med sådana. Då tar jag hellre på Seaside spa-avdelning eller något sånt där. När åker du tillbaka, så du till Berlin? Söndag. Vad är ditt absoluta favoritord på tyska? Ruhig. Vad heter det? Ruhig. Ruhig. Vad är det för något? Lugn. Lugn? Jaha, så du menar så? Jag trodde jag skulle säga knackwurst eller något sånt där. Nej. Men det är nog det. Jag får höra det ofta när vi spelar fotboll. Mm. Så är det någon tyst där. Ruhig. Okej, så du är en hetspårare där alltså? Ja, det är fullt öst då. Okay. Det är där skadorna sker egentligen. När du har liksom låtit ditt korsband få vila lite grann och landslaget ringer och frågar när är du klar, så har du ägnat dig åt coachning. Du har bland annat varit med i din moderklubb här, OS handboll, och försökt coacha kvar dem i ettan, var det? Tvåan till och med. Hur har du trivs med det? Du kan ju släppa din handbollsabstinens rent. Hur har du trivs som coach? Väldigt bra. Jag tycker det är extremt roligt att få vara med och utveckla, vet jag inte om jag gör riktigt, men jag kan vara skrika lite på dem och få igång dem lite och ja, men vara med på träningar och se lite på någon annan, sida liksom, eller någon annan vy, hur det ser ut, vad man kan göra, vad man kan få bättre, vad borde den spelaren göra när den spelaren gör så, vad finns det för lösningar och så vidare och allt det här. Så jag gick in där med OS handboll i, ja, det var ju nästan i mitten av december ungefär, och snackade med de som var tränare där och då om jag kunde ta en roll och om som tränare, de hade inga problem med det. Så jag körde all in där och körde videoanalyser och sånt på Division 2 handboll, tumme lilla borta. Ja, det var tunga fighter där, vet jag. Ja, det var tufft. Från liksom Magdeburg och liksom Flensburg. Okej, killar, nu måste vi höja nivån, för nu är Tommy Lilla borta, ja, på lördag liksom. Det är 200 liksom, och du vet, ja, om ni tror att Tommy Lilla borta är en lek, nej, för det är oftast fredagkvällar, va? Ja, för det är promillehalten där, det är ungefär marginellt läge än vad det är på Folkets Park klockan 04.55. Och den är hög, Tommy Lilla. Ja. Ja, men så var det verkligen. Det var ett gäng som satt där och hade lite mysigt i hallen och drack någon grogg där. Någon? Och oftast precis bakom bänken, ja, också där. Ja. Så jag kan tänka mig att du fick lite häckningar också. Nej, jag vågar inte. Men har du känt någonstans i din skalle att det är tänt sådär att, ja, men fan, om jag hanterar min spelarkarriär nu de nästa 10, 15, 20 åren på ett sätt, så kanske jag kan suga åt mig som en svamp, för en dag kanske jag kan identifiera mig som tränare eller som ledare? Absolut. Det är absolut någonting jag har tänkt på. Vi har väl diskuterat lite där hemma om man ska börja plugga. Samtidigt så vill jag inte börja plugga någonting som jag inte är helt hundra på att jag vill göra. Samtidigt så känner jag väl att vara tränare är absolut någonting jag hade kunnat tänka mig. Och sen kommer den här biten då, ska man då gå in i det samtidigt man spelar handboll? Det kan ju bli väldigt mycket handboll då. Så jag, just nu så håller jag väl bara till handbollen och kör på att vara spelare. Och försöker lära mig från mina egna lagkamrater och även tränare. Jag hade ju Ola Lindgren ett bra tag, det är en rätt så duktig tränare det. Moran ger sig extremt mycket detaljer och mycket analys. Lärde mig jättemycket där. Kommer ihåg att jag var hemma hos Brandius till och med och satt och analyserade en match inför handbollsligan. Där vi satt och snackade lite vad man kunde göra och så vidare. Även fast jag tyckte något annat så tyckte han något annat. Liksom. Men man lärde sig och man såg från en annan synvinkel och det tyckte jag var väldigt spännande. Så man är väl lite nörd i handbollen trots allt. Så, ja, det var därför jag gick in i OS handboll också.
också får man ha ett hjärta för klubben och vill att det ska gå bra. Sen gick det inte bra, vi gick ut i tvåan, men vi gjorde ett tappert försök i alla fall. Och nu ska du ner och coacha på centercourten igen då? Ja, det blir väl, eller spela någon minut med, känna på det. Du ska det alltså? Jag hoppas att du inte tittar på det här. Om du tittar på det här, herr fysio i Fuxi Berlin, så rohisch, stockwurst, knacken på armen. Något sånt där. Bra, det var allt för idag. Nu ser ni till att följa. Får jag berömma? Ja, herregud. Ja, men jag vill verkligen berömma, för jag tycker att det är jättekul med så många lag. Och att jag ser att det finns en utveckling på lagarna. Och jag har ju följt Ösmo. Jag vill ge ett jättestort beröm till Ösmo och deras verksamhet. För att de har liksom satsat på också gruppbostad och äldrebostad. Alltså, det är så fantastiskt bra. Jag vill ge dem en riktigt eloge till det. Och samtidigt seriespelet idag, att vi har så många matcher. Att seriesystemet är så bra upplagt. Vill jag ge er cred för. Så det tackar jag för. Fortsätt. Ja, jag skriver under. Och jag kan också säga så här att det är inte helt omöjligt att de övriga 20-25 som vi har hemma då kanske letar sig hit. Men då får de inte ändra reglerna för nästa år. För då kommer det inte funka. Men vi hoppas ju att vi ska kanske vara ytterligare något lag eller två då kommande säsong, för att de älskar det. Och vi kanske ska åka till potatiskuppen. Gärna. Ja. Det är också en grej faktiskt med att vi möter. Ja, men lite att para handbollen och handboll för alla. Att vi har ju varit runt på 3-4 turneringar under säsongen. Halvbollen. Alltså det kommer mer och mer lag och mer turneringar, och att vi träffas och någonstans gör som alla andra ungdomar, åker på x antal turneringar. Så det är jätteroligt. Så utvecklingen är på gång och kommer att fortsätta, jag är helt hundra på. Och locka er till Lundaspelen. Ja, vi har allt funderat. Och då väntar vi på Walter Krings beröm. Jag får inte nog här, fortsätt. Ja, vad ska jag säga då? Jo, men jag får väl börja med er två för ert fantastiska jobb som ni gör för alla. Inkludera alla som vill verkligen spela handboll. Många timmar som ska läggas ner och det är inte alltid jätteenkelt. Men ni gör det riktigt bra. Och jag är tacksam att ni kommer hit här till OS. Jag kommer till min lilla by där jag kommer uppväxt. Och att jag får spela lite boll med dem också, det tycker jag är fantastiskt roligt, som jag har sagt innan med. Så det är jag jättetacksam för, och jag vet att hela Svenska Handbollsförbundet och hela svenska handbollsvärlden är jättetacksamma för. Så ett stort tack för det. Jag måste bara fråga. Jag tänker bara där en turnering i Berlin. Jag tänker en turnering i Berlin eller någonting. Jag löser det. Det är bakom mig, alla kan bo i eller lägenheten. Ja, vi pratar med Maske Jönsson här om dagen och att exportera OSB. Vi pratar med svenskan där. Kunde jag skickat ett damlag? Ja, just det. Ja, exakt. Alltså, jag känner att vi ska fortsätta bara. Jag kan sätta mig på hörnan här. Så har vi snart löst spelsmeden också och pandemin och allting. Är ni klara? Är ni nöjda? Bra. Vi kliar fingrarna och ser alla. Vi tackar för att ni har tittat här idag. Glöm inte att följa IFK Tumba, Alingsås, sociala medier och Walter Krins Instagram-konto. Gudarna vet vad ni hittar där ikväll. Tack för att ni tittat idag. Varmt välkomna tillbaka.